I samband med att vi kommer hem till dig för att kunna ge dig ett pris går vi igenom hur mycket du vill göra själv och vad vi ska hjälpa till med. Vi anpassar vårt arbete efter dina önskemål, såklart. Våra medarbetare hanterar ditt gods med varsam hand och du får hjälp med allt från arvegods till elektronik på bästa tänkbara sätt. Våra medarbetare arbetar alltid säkert och trots ibland tunga möbler går hälsan före ohälsan. Vi har verktyg och emballage som skyddar dina möbler och våra medarbetare från skador. Vi har full försäkring och utbildning för att du ska vara säker på att det du bryr dig om kommer fram till sin slutdestination på ett säkert sätt. Vill du så packar vi även upp och monterar dina saker på det nya stället. Välkommen till Gävleborgs flyttservice. Vi flyttar branschen. Mitt namn är Niklas Backlund. Det känns som att eller, det är större krav på er. Ja, vi har ju något på gång här. Det känns verkligen så. Hälsar vi alla varmt välkomna till Gävlepodden TV och månadens spelare maj 2022. Och månadens spelare är som sagt vår gäst till höger om mig, min sida. Leo Englund, varmt välkommen. Tack så mycket. Är du förvånad över utnämningen? Jag har inte funderat så mycket på det faktiskt. Det är väl alltid kul om man har gjort någonting bra där ute på planen. Och det är oavsett vilken månad eller vilken match det är så försöker man alltid göra sitt bästa. Mm. Och Johan, varför valde vi Leo Englund? Ja, därför att Leo gör det som han är värvad i klubben för att göra. Det är mål och det har han gjort här under maj månad. Och förutom det så skulle jag väl också säga att du Leo jobbar hårt under matchen också. Det är inte bara mål, utan det är ett annat jobb som ska göras under matchen också. Det tycker vi att du har gjort riktigt bra. Mm. Och om vi tar det från början då. Du fick en tung start på säsongen när du var skadad. Mm. Missade de tre första matcherna, men sen har du ju kommit tillbaka. Hur kändes det att missa början av säsongen? Var det svårt då att komma igång sen? Nej, men såklart det var jättetråkigt att bli skadad precis innan premiären. Förhoppningen var att jag skulle hinna tillbaka, men som sagt med hjärnskakning jag fick så tog det längre tid än vad jag trodde, och liksom, det var svårt att sätta ett slutdatum på det också, utan jag var tvungen att gå på hur jag mådde. Och sen när jag väl kom tillbaka så kändes det inga konstigheter. Jag hann träna bara en, två träningar tror jag för fullt innan matchen mot Umeå, så att, och där kändes det bra för egen del. Det var inga problem, så det var bara skönt att få städa bort. Det kändes som att jag städade bort skadan den matchen, och sen dess har jag inte funderat mer på det. Var det din första hjärnskakning? Ja, det var det, och därför var jag väl lite, jag ska inte säga kaxig, men jag har väl en annan respekt för en hjärnskakning när man har fått prova själv nu också. Det är svårt att påverka, och med en muskelskada till exempel så får man ofta ett datum och man kan jobba mot ett mål på ett annat sätt med rehab, men med hjärnskakningen så var det verkligen att man var tvungen att gå efter hur man mådde dag för dag. Och gick man för fort fram, vi provade, så då var det två steg tillbaka. Och då kändes vägen ännu längre, så att det var nog väldigt nyttigt. Tråkigt men nyttigt också att få den lärdomen. Mm, och med tanke på vad som skedde med Våfflan förra säsongen också, så var det väl ganska viktigt att verkligen ta det lugnt också, antar jag. Ja, precis. Och sen kändes det som att man hade bra koll på och var väldigt noga. Micke och ledarteamet var väldigt noga och var ingen stress och press, utan de hade väldigt bra koll och var väldigt noga med hur det kändes innan jag skulle spela igen.
Ja, och vi kan ju prata lite om maj månads resultat. Det börjar ju väldigt till med en 2-1 vinst mot Sylvia, 3-0 hemma mot Team Tegel. Men sen var det ju en tyngre period med 1-0 förlust mot Stockholm Internationale. Hade en 2-0 lider mot Piteå och tappade 2-2 och en förlust mot Örebro Syrianska. Vad pratar ni med om inför derbyt? Att vad behövde ni justera och ändra på för att komma till rätt spår igen? Nej, men det kändes som att under de första sex omgångarna, tror jag, 6-7 omgångarna här i serien, så hade vi en väldigt bra liksom hållning i laget, och vi var väldigt tydliga i alla delar i spelet att vi jobbade tillsammans och liksom satt ihop. Även om vi försvarade lågt, så gjorde vi verkligen det på tillsammans i varje lagdel. Pressade vi högt, så gjorde vi det tillsammans. Vi kanske inte riktigt kom upp till den nivå jag tycker att vi har spelmässigt, och det tycker jag kanske inte att vi har gjort än. Vi har mer att hämta av vårt spel som har varit bra stora delar, men kan bli ännu bättre. Men just de här, just hur vi jobbade tillsammans de första omgångarna gjorde också att vi tog de poängen vi tog. Och sen kom svacka, vi kan väl kalla det resultatmässigt lite sämre. Och där kanske vi inte riktigt var lika tydliga och lika bra på att hålla ihop det på samma sätt som vi gjorde i början i de olika skedena i matcherna. Så det var det mycket vi pratade om inför Sandviken-matchen, att det var viktigt att hitta tillbaka till den delen, att vi oavsett vad eller hur matchen blir, så ska vi liksom spela den, alla lagdelar tillsammans. Vi liksom, och det, vi hittar verkligen tillbaka till det. Just den här känslan av att vi löser det här även om vi hamnar lågt. Så det var kul. Det var kul att se, och det kändes efter matchen som att nu är vi tillbaka till där vi var i början av säsongen. Och vi fick ju se en ny formation. I derbyt, en slags 4-5-1 kan man säga. Min känsla lite av att det kanske kan bli ett bestående medel nu. Hur har ni pratat kring uppställningen och sånt? Nej, men som sagt, det är ju Micke och tränarstaben som tar alla beslut i vilket system vi spelar och hur vi spelar. Och nu blev det en liten korrigering den här matchen där vi försvarade med 4-5-1 och med ett 4-3-3 i anfall. Och det kändes bra, tycker jag. Jag tycker att vi gjorde en av våra bättre prestationer det här året. Om man tittar överlag, vi skapade ganska många målchanser. Vi är mot ett lag som har släppt till väldigt lite målchanser. Så på den offensiva delen var ju bra. En sån här match. Vi hade många delar som kändes bra. Trots att vi kanske inte har använt oss eller tränat i det systemet jättemånga gånger. Så att det visar sig helt på lördag, tänker jag, hur de tänker, de som bestämmer. Men det kändes bra. Jag tänkte på det också, för att som sagt, jag nämnde det också, att jag var inte på plats på derbyt i Sandviken tyvärr, utan jag har sett matchen i efterhand. Men det var en intressant sak som kommentatorn sa där. Det var väl att ni var hemskt få avslut på mål så här långt under den här säsongen. Men att det var ju någonting som, det är det du var inne på, att det varit lite bättre under den här matchen då mot Sandviken. Men vad är det beror på, tycker du, att ni har haft så få avslut på mål, i alla fall fram till derbyt? Nej, men det är svårt att säga. Som sagt, fotboll är väldigt komplex, och det är många delar som ska stämma för att man ska komma till bra lägen. Och sen finns det alltid, man kan gräva ner sig jättemycket i statistik. Det beror helt och hållet på hur man ser på statistik också. Man kan göra lite vad man vill med statistiken man får. Man kan ta lag som vi har mött, utan att nämna någon namn, där man ser att de har kanske mest, bland de mesta avsluten av alla lag i serien. Men då kan man ju titta på vart kommer de avsluten ifrån. Alltså, statistiken kan vara väldigt bra, men den kan vara vilseledande i många, många delar också. Det man, tycker jag personligen, ska kolla på, det är ju liksom hur kvalificerade målchanserna är. Och som sagt, jag tycker inte att det känns som att vi har varit ofarliga, men det känns som att vi har, med den spets och bredd vi har i truppen, känns som att vi kan skapa mer målchanser såklart och göra fler mål. Och det tror jag kommer om vi fortsätter jobba på det. Det är något vi jobbar på vecka ut och vecka in, som alla andra delar i spelet. Så jag hoppas att vi tar med oss den här prestationen och bygger vidare på det.
Mm. Jag tycker att det var otroligt härligt att se den här helheten i spelet senast. Att det fanns liksom en helhet, att ni vågade spela ur Sandvikens höga press. Ni vågade komma in i ytter och ni vågade komma ner. Ni är på topp liksom, hämta boll och vara synliga sådär. Mm. Var det något ni pratade om innan, att verkligen våga liksom, gå ut och spela ett eget spel på bortaplan? Nej, men inget speciellt så, utan det är klart att det handlar bara om att oavsett match att våga gå ut och följa den matchplan vi har. Det är det handlar om i grund och botten för att man ska prestera bra. Och då finns det också det vi bestämmer, det tränarna har satt upp för matchplan, och det vi bestämmer oss för in, liksom, hur vi ska tackla en match liksom. Det är ju bara det handlar om för att vi ska kunna mäta våran prestation. Sen kan jag förstå från sidan ibland att det kan se ut på ett sätt och ha en känsla, men ibland kan det vara att man, hur ska jag uttrycka mig, när vi har kommit överens om en sak eller hur vi ska tackla en match och vi gör det, och så kanske inte resultatet blir det vi ville, men vi lämnar allt där ute och vi följer våran matchplan, då har vi gjort. Då kan man ibland ha kanske ett resultat som inte man är nöjd med, men vi har gjort en bra prestation ändå. Och det är i längden de prestationerna som gör att man vinner matcher och att man kan komma någonstans. Så som spelare så är det, jag förstår från sidan att det kan se ut på ett sätt ibland, och det är som spelare också med, man blir påverkad känslomässigt när man förlorar, man blir upprörd och så vidare, men det tar, i längden så följer man matchplanen man har, där vi har kommit överens om, vi som är där ute på planen, då är det i längden så kommer det att gynna oss och göra att vi presterar och vinner fler matcher. Mm. Jag tänkte på ditt målskytte, det har blivit 5 mål nu på 8 matcher. Mm. Kommit igång rejält nu på den här tiden. Mm. Vad är din egna målsättning i år? Har du någon sån du målar upp för själv? Nej, det var många år sedan jag slutade med målsättningar. I unga dagar höll jag på att säga. Det brukar ofta sätta, det är ingenting liksom sätta tankar i huvudet och liksom, det är något som jag slutade med för ganska många år sedan. Det är klart att man vill alltid bidra med poäng, så är det. Och det är klart att det förväntas ju också runt omkring att man ska göra det, men det är ingenting som jag springer runt och tänker på, utan jag är för att jag vill vinna med Gävle IF och inget annat liksom. Sen är det såklart att jag vill bidra med allt jag kan, om det är vissa dagar hårt jobb och vissa dagar är det mål eller assist, så är det lika mycket värt för mig så länge vi vinner. Det är därför jag är här, för att jag vill vinna här. Hade jag bara brytt mig om mig själv, då hade jag spelat en individuell idrott. Men det är klart att man vill bidra, så är det ju såklart. Mm. Ja, jag tänkte på det också. Nu har ni ju, som vi var inne på, ni har haft en bra inledning på säsongen. Ja, ni skuggar ju Sandviken ändå, det ligger 4 poäng efter. Så här. Om vi blickar lite framåt, och vad krävs det av Gävle och er spelare för att Gävle ska fortsätta vara topplag den här säsongen? Det krävs att vi, oavsett det som har varit liksom, varje omgång nu när vi har städat av det här derbyt, så måste vi gå igenom matchen som vi alltid gör med analys, och så sen är det att stänga det kapitlet och starta nästa, så vi hela tiden nollställer oss inför nästa match. Det är otroligt viktigt om man ska att vara hungriga oavsett vilka som står på andra sidan. Det är lätt att tända till i vissa matcher som är lite, ja men alltså inte större match, men lite man kan säga så, större matcher, och det gäller att vi oavsett vilket väder och vind eller vilka vi har på andra sidan, så handlar det om oss vidare ute, att vi är hungriga omgång för omgång. Det känns som att det finns i den här gruppen det här året på ett annat sätt än vad det funnits tidigare, så jag är optimistisk att vi kan verkligen bygga vidare på det vi har startat nu. Tänker Sollentuna härnäst och på lördag. Efter förra årets derbyseger här på Galovallen så var det en otroligt blek insats mot Assyriska i Södertälje. Då pratade vi om att det kanske är det svårt att ladda om efter en så här insats på Sandviken när man verkligen ger allt veckan innan och återhämtar sig veckan efter och sådär. Vad kan du säga, vad är det svåra med att spela en
vanlig seriematch här veckan efter derby. Vad är det viktiga man måste tänka på för att kunna prestera på topp igen? Nej, men det är ju med att hitta liksom anspänningsnivån igen, att liksom ska säga, upp på hästen lite igen. Det handlar om att lägga det som matchen som har varit, som var en rolig match att spela. Jag tror det var roligt för publik och allt runt omkring också. Och det handlar om att kunna lägga den bakom oss och liksom tända till igen på samma sätt som den känslan, hitta den känslan vi hade i lördags och haft många andra matcher där vi känns liksom nollställda och hungriga för den utmaningen som kommer. För som sagt, varje match i den här serien är en utmaning. Det finns inga matcher där du bara kan, där du kan ha en halvtaskig träningsvecka och sen ställa in skorna, utan då kommer vi förlora matcher, den matchen oavsett vilka vi möter. Så att det handlar om att vara nollställd och hungrig när domaren blåser pipan på lördag. Mm. Ja, och nästan ett segermål av dig förra matchen. Och jag tycker det var bra gjort av domaren, så då var inne på att inte blåsa i den situationen, för det är en väldigt klassisk situation där det är lätt att blåsa för försvarens sida, säger jag. Det här påminner mig om ett annat klassiskt mål. Vet du vilka jag tänker på, Johan? Jag vet inte. Kan det vara det här målet som Sulan gjorde mot Malmö? Precis. Den klassiska 4-3-vändningen som vi alltid återkommer till naturligtvis i podden. Det kommer jag att tänka på. Har du sett det målet? Nej, jag tror inte det. Nej, det kan vi visa sen. Ja. Ja, det är ett väldigt fint mål i alla fall. Synd nog att det inte varit matchvinnande. Men ska vi bara avrunda, Johan? Har du mer fråga? Nej, jag har ingen mer till Leo. Och vi får hoppas det att vi sitter här månens spelar juni också. Får avsluta säsongen. För det är alltid roligt att ha månens spelare som en anfallare. För då vet man att de har gjort mycket mål. Ja. Och då brukar man vinna fotmatcher. Ja, i längden brukar man det. Ja. Om man kan hålla tätt bakåt också. Precis. Det brukar vara en bra kombination. Jag har varit Martin Rauschen med för månen och Leo nu då. Så. Mm. Det är bra. Men stort tack, Leo, för att du tog dig tid. Ja, inga problem. Tack så mycket själva. Och tack ni som har kollat.